Hej på er och välkomna till en ny dyrt versus billigt. Jag är så himla taggad på den här episoden. Jag är väldigt taggad på den här videon för att idag så är det mascara som står på spel. Jag har köpt en väldigt billig mascara och en väldigt dyr mascara. Så ska vi se vilken av de här som är bäst. Om liksom pris spelar roll och sådär. Så jag ska applicera de här på varsin sida av mina fransar. Och så ska vi liksom se hur det blir. Jag har liksom gjort flera sådana här videos. Jag har testat highlighter, concealer, foundation, nu mascara. Så ni får gärna ta och kommentera om ni har något annat som ni vill att jag ska testa. Men jag tänker att vi kan börja med att kika på vad det är för mascaror jag har. Så den första är från Essence, heter det. Och den här heter All Eyes On Me Waterproof Multi-Effect Mascara. Jag visste inte att jag tog waterproof, but apparently I did. Så den ser då ut så här. Kan även ta och visa borsten. Här har vi den och jag är verkligen inte impressed över den här borsten. Detta är liksom så här en typical billig mascara borste. Den ser väldigt märklig ut. Alltså det påminner typ om så här en skruv. Och den här kostade 26 kronor. Så att det är ju väldigt, väldigt billigt liksom. Den dyra mascaran är från ett märke som jag aldrig har hört talas om innan. Det heter Guerlain Paris. Och den heter Maxi Lash So Volume Intense Volume Deep Black Mascara. Här har vi förpackningen, vi kan öppna den också. Väldigt snygg förpackning måste jag säga. Den är väldigt så här typ rektangulär. Om man jämför förpackningen på mascarorna så är den här betydligt mycket snyggare. Den kostade faktiskt 400 kronor. Så att 26 kronor, alltså 30 då, och 400 spänn. Det är ändå sjukt. När jag höll på att liksom googla runt och försökte hitta så här dyra mascaror, då typ hittade jag inga över 400-strecket. Så att jag antar liksom att det är det dyraste i mascaraväg liksom. Men ändå liksom så här, när man tänker så här 400 spänn för en tub mascara. Liksom hur mycket är i den här? Det är 8,5 ml och i den billiga är det 8 ml. Det här är inte så mycket produkt egentligen. Samma sak med den här, det är liksom ungefär samma mängd. Och då tar det ju slut ändå rätt fort med tanke på att man använder ju mascara varje dag. Så att behöva köpa en mascara för 400 spänn, det är rätt mycket alltså. Jag ska visa er borsten också kommer jag på. Här har vi den här borsten och detta är liksom mer en plastborste. Medan det andra var liksom en med hår. Jag har ju sminkat mig resten av ansiktet förutom då mascara så att jag känner mig lite naken. Så jag vill gärna dra igång och så är jag liksom nyfiken på att se hur det här blir liksom. Det jag ska göra nu det är att jag ska börja med att böja fransarna för det gör jag alltid. Så på den billiga mascaran så står det faktiskt så här: Multi-effect mascara which gives extra volume, length, curl, thickness and separation. Jag har pratat om tidigare att jag alltid brukar använda två stycken olika mascaror. Först en som separerar och länger fransarna och sen en som har mycket volym. Så att den här ska alltså göra allt det här i bara en mascara. Alltså jag tror inte jättemycket på den här om jag ska vara helt ärlig. Jag är väldigt skeptisk. Just för att jag har testat så många billiga mascaror i den här liksom prisklassen 20-30 spänn liksom. Och de har ju inte varit något för världen. Men vi ska ändå hålla tummarna för den här lilla mascaran. Och så var det då den här som var en So Volume mascara då. Så det är ju volymmascara då apparently. På den här sidan kan vi lägga den billiga och på den här den dyra. Ska vi börja med den billiga? Jag tycker det va? Nej men hjälp! Vänta, jag får lite... Nej, jag som var så himla negativ. Jag tror jag är positiv till den här. Alltså jag som typ sågade den här. Vänta lite nu. Jag brukar alltid avsky liksom formulan på såna här billiga mascaror. Jag gillar mer när en mascara är typ tjock i konsistensen. Och de här brukar vara så lösa att... Jag känner att det händer ju ingenting. Visst, jag får lite färg, men what else, liksom. Så att jag gillar formulan och mina fransar längdes superfint. Och separerades, kanske inte skitbra. Men alltså så här, det är mascaraborsten jag inte gillar. Den liksom separerar inte så bra, utan mer klumpar ihop. Så att man får ju jobba. Men alltså volym, nej. Inte mycket volym här, alltså. Jag ska ta och visa er. Här har vi den. Nu tror jag bara att jag har ändrat mig igen. Alltså det är ju faktiskt bara färg. Eller?
tycker alltid att det är så svårt när jag filmar videon att avgöra så här, är den bra eller inte, eller vad tycker jag liksom, så här, hur ser det ut? Utan det är alltid så här, efterhand när jag sitter och redigerar som är verkligen liksom ser saker som jag inte ser när jag sitter här, om ni förstår. Liksom jämför man med, alltså det här ögat, alltså det är ju precis samma längd typ, bara att här, att det inte är svart medan här är det svart. Som jag sa så använder jag liksom två olika mascaror, en längd, en volym. Så att det här kan ju absolut vara en bra första mascara. Nej, för den gav ju inte längd. Jag vet inte! Det är därför jag har er, ni får ju liksom hjälpa mig. Är det här bra eller inte, så ta gärna och kommentera vad ni tycker. Och jag lägger alltid in en röstning så att man kan rösta vad ni tycker liksom. Nu tar vi den dyra tycker jag. Den luktar väldigt mycket parfym. Jag ska kolla vad den här luktar. Nej, luktar inget. Det brukar alltid vara de billiga mascarorna som har hur mycket parfym som helst i sig, eller bara produkter i allmänhet. Men nu är det faktiskt den dyra som luktar väldigt mycket. Nu tar vi och applicerar den dyra mascaran. Och älskar nog borsten faktiskt. Jättebra på att separera. Mascaran som ska separera och länga, då föredrar jag alltid en plastborste. För att det är liksom plastpiggar och separerar så mycket enklare än en liksom hårig borste. Och sen så på volymmascaran så föredrar jag en hårig borste. En stor hårig borste. Hjälp vad mycket längd! Alltså det här är så sjukt! Alltså ni ser ju att den här har så mycket mer svarthet i sig. Och den länger så mycket mer än det här. Och den ger mer volym. Men som ni ser så blir det lätt, alltså väldigt klumpigt. Att fransarna liksom kletar ihop sig. Så att man måste liksom använda den några gånger för att liksom lära sig den. Men alltså ni ser ju absolut att det är en rejäl skillnad. Verkligen i svarthet, i längd och volym. Den här var ju verkligen bara lite färg. Så att den höll ju inte vad den lovade liksom. Åh, gives extra volume, length, curl, thickness, separation. Where? Jag ser det inte. Men den här, wow. Jag antar och förstår att i dyrare produkter så är det liksom, de lägger på mycket i priset bara för att det är ett märke. Ett dyrare märke. Den kostar liksom 400 spänn. Men den är lika bra som min volymmascara från Isadora för 120 spänn. Det är ju ofta liksom för märket, ni vet. Att det blir dyrare. Så det är därför jag typ aldrig i de här videorna vill rekommendera de här dyra. För att jag tycker inte att man ska lägga så mycket pengar på en produkt. För att man kan hitta precis lika bra produkter för hälften av priset. Eller ännu mindre liksom. Bara för att den är dyr så betyder inte det att den är det bästa på marknaden. För det finns så mycket bra produkter som är mycket billigare. Men är det så att man tycker att den verkar nice och vill lägga de pengarna, fine, do that. Jag tyckte om den och jag kommer använda den. Den här kommer jag liksom inte använda igen. Jag hoppas att ni förstår lite vad jag menar. Men ta gärna och kommentera vad ni tycker. Det är absolut en stor skillnad på dem. Ska vi ta och lägga den här över den här för att se vad som händer, bara liksom för skojs skull. Vi gör det. Grejen med den här dyra mascaran, det är att jag upplever att den torkar väldigt fort. Och att det är därför, alltså fransarna kan börja klumpa. Så jag säger såhär, när jag börjar använda en helt ny mascara, då behöver jag liksom använda den några gånger för att lära mig hur formulan är, hur den känns och hur mascaraborsten är och sådär. Så att det blir ju inte alltid superbra den första gången. Ni ser ju här att det är att fransarna klumpar ihop lite. Man får liksom lära känna produkten för att lära sig hur man bäst ska applicera den. Och det gäller ju allt annat liksom. Så utav de här två så är ju den dyra som var den bättre. Men det betyder inte att jag rekommenderar den. För som sagt, det finns mycket, mycket billiga mascaror som är lika bra. Men är det så att man inte har mycket krav på sina fransar och bara vill att de ska vara lite svarta. Eller att man bara gör det för skojs skull och inte är så seriös med det. Då är det ju skitkul med billigt smink och sådär. Men jag, för mig och min smak så var ju den här bättre. För att det var lite mer så jag vill ha det. Jag tycker att det är en kul grej att göra de här videorna. För att jag har alltid varit väldigt nyfiken på de här sjukt dyra produkterna. Och liksom har velat testa dem och se liksom, vad är grejen med dem liksom. Så att därför tycker jag att det är kul att göra de här videorna. För att ta reda på det. Och jag hoppas att ni tycker om videorna. Ta gärna och gilla om ni tyckte om den. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra. Tills vi hörs nästa gång. Hejdå!
record, I still count wins when they got it. Off record, I let them take advantage. I was wildin' on record, off record deals. Tell them talk to Colin for the quote. On record, off record, I still want the act, not the ghost. For the record, done.